Hejsan allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. I denna video ska jag prata om den här dagen på praktik. Jag tycker den idag var inte så bra. Det var först med att jag var jättetrött idag, för att jag vet inte varför. Och nu sa jag det bara för det. Ja, dumma mig, ja, såhär. Och sen så var det att min handledare var borta jättelänge någonstans. Jag vet inte varför. Jag har min jobbadata, jag ska snart skriva igen om den fjärde och sista dagen. Ja, för det är bara 3 dagar kvar nu efter den här. Onsdag, torsdag, fredag. Ja, för mig. Ja, men för er är det bara 1 dag kvar. Yes. Så imorgon kommer den sista. Yes, då ska jag prata om sista delen på den här serien. Ja. Ja, jag kan säga att de har varit seg. Sen fick jag måla lite gula toad som jag gjorde. Fast på en träbräda eller någonting. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Ja. Annars, ja, jag vet inte. Lite segt. Ja, nu kommer jag tillbaka efter lovet. Ja, så är det. Så är det. Ja, men då får jag tacka för ni som tittade på denna video. Säger jag gilla och kommentera. Prenumerera, sprinkla och dela. Så missar ni alla nästa video. Glöm inte bort när ni är bäst. Hej då.